Lektion 1. Förberedelse för äventyr. Hej Anna, jag planerar en resa till Europa snart och jag försöker komma på vad jag ska packa. Det låter spännande. Packning kan vara knepigt. Vad tänker du ta med? Jag behöver definitivt mina färgade markörer och higlikters för att göra anteckningar. Jag vill dokumentera mina upplevelser och göra en resedagbok. Det är en bra idé. En resedagbok kan hjälpa dig att minnas alla fantastiska ögonblick. Planerar du att skissa eller skriva? Både. Jag vill skissa på några av de fantastiska platser jag besöker och skriva ner mina tankar och upplevelser. Det låter underbart. Att skissa kan verkligen fånga essensen av en plats. Glöm inte att ta med en ryggsäck för att bära alla dina förnödenheter. Absolut. En robust ryggsäck är avgörande för resor. Jag vill ha något bekvämt och rimligt nog för min kamera och snacks också. Bra tänkt. Snacks är ett måste när du utforskar. Vilken typ av mellanmål brukar du äta? Jag gillar att packa trailmix, fruktbarer och lite färsk frukt. De är lätta att bära och ger mig energi när jag är ute och går. Perfekta val. Det är viktigt att hålla sig pigg när man utforskar. Har du bestämt vilka länder eller städer du vill besöka först? Jag funderar på att börja i Italien. Historien, konsten och maten är alla så tilltalande. Dessutom vill jag se Colosseum i Rom. Italien är fantastiskt. Colosseum är ett måste. Planerar du att besöka andra städer i Italien, som Florens eller Venedig? Definitivt. Florens för konsten och Venedig för sina unika kanaler. Jag vill fördjupa mig i kulturen och prova lokala rätter. Bra planer. Varje stad har sin egen charm. Har du tittat på några specifika rätter du vill prova? Jag är exalterad över att prova äkta pasta i Florens och skaldjur i Venedig. Jag har hört att gelato är ett måste överallt. Gelato är utsökt. Det är den perfekta godbiten efter en lång dag av sightseeing. Har du en lista över ställen att köpa gelato? Jag har läst att Gelateria Dondoli i San Gimignano är känd för sina smaker. Jag kan inte vänta med att smaka. Det låter fantastiskt. Se till att prova deras pistagesmak. Det ska vara otroligt. Hur är det med din reseplan? Jag planerar en lös resplan så att jag kan utforska i min egen takt. Jag vill lämna utrymme för spontana äventyr. Det är ett smart tillvägagångssätt. Några av de bästa upplevelserna kommer från spontana beslut. Reser du ensam eller med någon? Jag åker med en vän. Det är trevligt att ha någon att dela upplevelserna med, speciellt när man utforskar nya platser. Absolut. Att resa med en vän kan göra resan ännu roligare. Ni kan dela minnen och hjälpa varandra att upptäcka nya saker. Exakt. Dessutom kan vi hålla varandra motiverade att prova nya aktiviteter, som att vandra eller besöka museer. Lektion 2. Att resa smart med teknik. Hej Anna, jag hörde att du hittat ett sätt att spara på roamingavgifter när du reser. Det låter bra. Ja. Jag upptäckte en app som låter dig använda data utan att betala höga roamingavgifter. Verkligen. Hur fungerar det? Den ansluter till lokala wifi-nätverk eller använder virtuella simkort,
så att du kan komma åt internet sömlöst. Det är lysande. Jag oroar mig alltid för att få stora räkningar när jag reser utomlands. Jag brukade oroa mig för också, men den här appen gjorde allt så mycket enklare. Den visar till och med tillgängliga wifi-hotspots i närheten. Det är väldigt bekvämt. Tyckte du att det var användbart under din senaste resa? Absolut. Jag använde den på kaféer och hotell, vilket sparade mig mycket pengar. Dessutom kunde jag fortfarande dela mina resebilder direkt. Det är fantastiskt. Att dela med sig av dina erfarenheter i realtid måste ha varit roligt. Hade du några utmaningar med det? Bara några få. Ibland var kopplingen inte stark, men den var hanterbar. Sammantaget fungerade det bra. Det är bra att höra. Vad mer erbjuder appen? Det låter dig också ladda ner kartor för offline-användning, vilket är superpraktiskt när du utforskar nya städer. Det är en bra funktion. Att gå vilse på en ny plats kan vara stressigt. Exakt. Att ha offline-kartor hjälpte mig att navigera enkelt utan att behöva oroa mig för data. Jag måste ladda ner den appen innan min nästa resa. Har du berättat det för dina vänner? Ja, jag rekommenderade det till alla. Det är en game-genre för resenärer. Jag förstår varför. Det måste kännas fantastiskt att resa utan att hela tiden kolla din telefonräkning. Det gör det verkligen. Dessutom kände jag mig mer uppkopplad och mindre stressad över datagränser. Det är en win-win. Använder du också några andra tekniska verktyg när du reste? Jag använde en översättningsapp för att hjälpa till med språkbarriärer. Det gjorde det mycket lättare att kommunicera med lokalbefolkningen. Det låter nyttigt. Hur exakt var översättningen? Ganska bra. Det var inte perfekt, men det hjälpte mig att förstå grundläggande fraser och be om vägbeskrivning. Det är imponerande. Tekniken kan verkligen förbättra reseupplevelsen. Lektion 3. Att göra medvetna val. Hej Anna, jag har läst om hur fler människor vaknar upp till insikten om att våra val är viktigare än någonsin. Det låter spännande. Vilken typ av val pratar du om? Det handlar om allt från livsstilsval till miljöpåverkan. Folk börjar tänka kritiskt kring sina beslut. Jag håller helt med. Det är viktigt att inse hur våra handlingar påverkar världen omkring oss. Exakt. Att välja hållbara produkter kan till exempel ha en betydande inverkan på miljön. Ja. Hållbara val hjälper till att minska avfallet och bevara naturresurserna. Har du gjort några förändringar i din livsstil? Jag har. Jag började använda återanvändbara påsar och flaskor för att minska plastförbrukningen. Det känns bra att bidra positivt. Det är ett bra steg. Jag bytte nyligen till en växtbaserad kost och det har varit ögonöppnande. En växtbaserad kost. Det är intressant. Vad motiverade dig att göra den förändringen? Jag ville förbättra min hälsa och även sänka mitt koldioxidavtryck. Det är fantastiskt hur matval kan påverka båda. Det är sant. Det är fascinerande att tänka på hur vår kost ansluter till större problem som klimatförändringar. Exakt.
Fler inser att individuella val kan leda till kollektiva förändringar. Har du märkt några fördelar sedan du gick över till en växtbaserad kost? Ja. Jag har mer energi och känner mig friskare överlag. Dessutom har jag upptäckt så många läckra recept. Det är häftigt. Jag skulle gärna höra om några av dina favoritrecept. Säker. Jag har gjort mycket röror och smoothies. De är snabba, enkla och packade med näringsämnen. Det låter läckert. Jag borde försöka införliva mer växtbaserade måltider i min kost. Det borde du absolut. Det är ett roligt sätt att experimentera med smaker och ingredienser. Jag tycker att det är bra att människor blir mer medvetna om sina matval och deras inverkan. Ja. Allt handlar om att fatta välgrundade beslut. Även små förändringar kan leda till stora skillnader över tid. Definitivt. Det är uppmuntrande att se fler diskussioner kring att leva medvetet i samhället. Lektion 4. Utforska museer och hotell. Hej Anna, jag läste om hur museer spelar en avgörande roll inom turism. De lockar besökare från hela världen. Det är så sant. Museer visar inte bara upp konst och historia, utan de hjälper också till att bevara kulturen. Exakt. Jag älskar att besöka museer när jag reser. De ger dig en inblick i det lokala arvet. Jag känner likadant. Besökte du några intressanta museum på din senaste resa? Ja, jag gick till Louvren i Paris. Det var hisnande att se Mona Lisa på nära håll. Louvren är ett måste. Jag har hört att den är stor. Hur länge tillbringade du där? Jag tillbringade nästan en hel dag med att utforska. Det finns så mycket att se, från antika artefakter till modern konst. Wow! Det låter som en berikande upplevelse. Vilken var din favoritdel? Jag älskade avsnittet om egyptiska antikviteter. Historien bakom dessa artefakter är fascinerande. Det låter fantastiskt. Jag har alltid varit fascinerad av det gamla Egypten. Lärde du dig något överraskande? Ja. Jag blev förvånad över att lära mig om deras komplexa begravningsritualer och övertygelser om livet efter detta. Det är så intressant. Museer kan verkligen göra historien levande. Hur är det med hotell? Bodde du någon trevlig plats? Det gjorde jag. Jag hittade ett charmigt Bottike-hotell nära museet. Det hade en mysig atmosfär och vänlig personal. Bottike hotell är fantastiska. De har ofta unik design och personlig service. Vad var det bästa med din vistelse? Frukosten var fantastisk. De serverade färska bakverk och lokal sylt varje morgon. Det låter härligt. Jag älskar att prova lokal mat när jag reser. Det är ett av de bästa sätten att uppleva en ny kultur. Absolut. Jag tror att mat är en stor del av reseupplevelsen. Det förbinder dig med platsen. Brukar du undersöka hotell innan du åker? Eller föredrar du att utforska när du kommer? Jag brukar göra lite research. Det hjälper att läsa recensioner och hitta en plats som passar mina behov. Det är smart.
Jag letar ibland efter hotell som erbjuder lokala upplevelser, som guidade turer eller matlagningskurser. Det är en bra idé. Det kan göra din vistelse mer minnesvärd. Har du provat några unika upplevelser på hotell? Ja. På ett hotell gick jag en keramikkurs som undervisades av en lokal konstnär. Det var så roligt. Det låter som en fantastisk upplevelse. Det är ett bra sätt att lära sig en ny färdighet och få kontakt med samhället. Lektion 5. Upptäck historiska sevärdheter. Hej Anna, jag har precis kommit hem från London. Vilka sevärdheter såg du när du var där? Det låter spännande. Jag besökte Tower of London. Det var fascinerande. Towen i London. Jag har hört att den har en rik historia. Vad tyckte du var mest intressant? Jag älskade att lära mig om dess roll som ett kungligt palats och ett fängelse. Berättelserna om fångarna var ganska dramatiska. Det måste ha varit spännande. Såg du kronjuvelerna när du var där? Ja. Kronjuvelerna var magnifika. Att se kronor och sceptrar på nära håll var hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Hantverket måste vara otroligt. Fanns det några guider eller turer tillgängliga? Ja, de erbjöd guidade turer ledda av IB Theaters. De delade fantastiska historier och satte mycket färg till historien. Det låter som ett roligt sätt att lära sig. Tog du några bilder? Naturligtvis. Jag tog massor av bilder, särskilt av Vita tornet. Det är en sådan ikonisk struktur. Jag skulle gärna se dem. Vilka andra sevärdheter besökte du i London? Jag gick också till British Museum. Den är fylld med artefakter från hela världen. British Museum är på min lista. Vilken var din favoritutställning där? De egyptiska mumierna var fascinerande. Jag förväntade mig aldrig att se den personligen. Det är otroligt. Historien bakom dem är så fängslande. Har du utforskat några andra delar av London? Ja, jag vandrade runt i Covent Garden. Stämningen där var livlig, med gatuartister och butiker. Covent Garden låter charmigt. Provade du någon lokal mat medan du utforskade? Det gjorde jag. Jag åt fish and chips på en liten pub. Det var jättegott och väldigt mättande. Klassiskt val. Jag har hört att det är viktigt att prova lokal mat när man reser. Absolut. Det är ett bra sätt att uppleva kulturen. Jag provade också lite traditionellt engelskt te. Hur var det? Jag har alltid velat uppleva afternoon tea i London. Det var förtjusande. Teet var smakrikt och skonsen med klotterkream var himmelska. Det låter härligt. Jag måste göra det till en prioritet på min nästa resa till London. Lektion 6. Smarta shoppingstrategier. Hej Anna, jag har funderat på hur jag kan effektivisera matinköpen. Gör du en inköpslista? Ja, jag skapar alltid en inköpslista innan jag går till butiken. Det hjälper mig att hålla mig organiserad och fokuserad. Det verkar effektivt. Köper du allt på en gång eller går du flera gånger i veckan?
Jag försöker köpa allt på en gång, men ibland måste jag göra snabba turer efter färskvaror. Det är vettigt. Färska frukter och grönsaker har ofta kortare hållbarhet. Vad brukar du ha med på din lista? Jag prioriterar väsentliga saker som frukt, grönsaker, spannmål och proteiner. Jag lägger också till några speciella föremål jag vill prova. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att inkludera specialartiklar kan göra måltiderna mer spännande. Har du upptäckt några nya favoriter nyligen? Ja. Jag hittade en ny typ av quinoa som har en nötsmak. Det är läckert. Quinoa är jättegott. Det är så mångsidigt. Har du några tips för att planera måltider runt din inköpslista? Jag brukar planera mina måltider för veckan baserat på vad som finns på rea eller under säsong. Det hjälper också till att spara pengar. Det är en bra idé. Säsongens råvaror är ofta färskare och billigare. Hur håller du koll på ditt skafferi? Jag har en löplista på min telefon. När jag får ont om något lägger jag till det på min inköpslista direkt. Det är smart. Ibland glömmer jag vad jag har hemma. Köper du någon gång i bulk för att spara pengar? Ja, jag köper basvaror som ris och bönor i lösvikt. Det är mer ekonomiskt och minskar förpackningsavfallet. Att köpa i bulk är en bra strategi. Finns det några varor du föredrar att köpa färska snarare än i lösvikt? Definitivt. Jag föredrar att köpa mejeriprodukter och kött färskt för att säkerställa kvalitet och smak. Det är vettigt. Färska råvaror smakar ofta bättre i måltiderna. Hur hanterar du impulsköp i butiken? Jag håller mig till min lista och försöker att inte bläddra för mycket. Men ibland fångar ett gott mellanmål mig. Jag kan relatera. Dessa frestande mellanmål kan vara svåra att motstå. Har du någonsin ångrat ett impulsköp? Ja, en gång köpte jag en snygg kökspryl som jag aldrig använt. Den satt bara i skåpet. Det är ett vanligt misstag. Jag tror att det är bäst att vänta en dag innan du köper icke nödvändiga saker. Jag håller med. Att ge det tid hjälper dig att avgöra om du verkligen behöver det. Hur är det med matinköp online? Det har jag också provat. Det är bekvämt, men jag saknar att se produkterna personligen. Lektion 7. Att välja rätt företag. Hej Anna, jag har letat efter olika företag för min nya bärbara dator. Det är bra val. Absolut. Har du undersökt några företag än? Jag har kollat in Apple och Dell hittills. De har båda gott rykte, men jag är inte säker på vilka jag ska välja. Båda är utmärkta alternativ. Apple är känd för sin snygga design och användarvänliga gränssnitt, medan Dell erbjuder fantastisk anpassning. Det är sant. Jag älskar utseendet på MacBooks, men jag behöver också en bärbar dator som kan hantera tung programvara för mina designprojekt. I så fall kan Dell vara mer lämplig, särskilt om du vill uppgradera komponenter senare. Har du tänkt på din budget? Ja, jag har en budget i åtanke. Jag vill ha något pålitligt men också prisvärt. Det är utmanande att hitta rätt balans. Jag förstår. Ibland är det värt att investera lite mer för bättre prestanda. Har du läst några recensioner?
Jag har läst några på nätet, och de verkar användbara. Användarrecensioner ger insikter som specifikationer ensamma inte gör. Definitivt. De kan lyfta fram verkliga prestanda och problem som du kanske inte ser i annonser. Hur är det med garanti och kundservice? Dessa faktorer är också viktiga. Det är de verkligen. En bra garanti kan spara pengar i det långa loppet, och lyhörd kundservice är viktigt när du har problem. Jag håller med. Jag har hört att Apple har bra kundservice, men Dell erbjuder bra garantialternativ. Det är en rättvis poäng. Det handlar om vad som är viktigast för dig: design, prestanda eller support. Exakt. Jag funderar också på hur bärbar den bärbara datorn är eftersom jag kommer att resa mycket i jobbet. Bärbarhet är nyckeln. Lättare bärbara datorer är lättare att bära och längre batteritid är ett stort plus för användning på språng. Jag har märkt att många moderna bärbara datorer blir lättare utan att offra prestanda. Lektion 8. Jaga efter rabatter. Hej Anna, jag handlade igår och hittade några bra erbjudanden. Hittade du några rabatter nyligen? Ja, jag hittade några fantastiska erbjudanden på konserver. Det var en trevlig överraskning. Det är fantastiskt. Jag älskar när du snubblar över oväntade besparingar. Vad fick du för konserver? Jag fick konserverade tomater, bönor och några soppor. De var alla på rea, vilket gjorde det ännu bättre. Vilket smart val. Konserver är bra för snabba måltider. Kollade du om de var till rea innan du åkte? Det gjorde jag faktiskt. Jag kollar alltid butiksfolder eller appar för veckoerbjudanden innan jag handlar. Det sparar tid och pengar. Det är en bra strategi. Jag brukar bara bläddra i gångarna, men jag borde börja planera i förväg som du. Det hjälper verkligen. Dessutom har vissa butiker lojalitetsprogram som erbjuder ytterligare rabatter för medlemmar. Jag har hört talas om dessa program. Tycker du att de är värda att gå med? Absolut. Om du handlar där regelbundet kan besparingarna verkligen öka med tiden. Det är vettigt. Jag måste titta på det. Har du använt någon app för att hitta rabatter när du handlar? Ja, jag använder en kupongapp som meddelar mig om försäljning och erbjuder pengar tillbaka på vissa produkter. Det låter bekvämt. Upplever du att det sparar dig mycket? Definitivt. Förra månaden sparade jag tillräckligt för att få en gratis matvara. Det kändes jättebra. Det är fantastiskt. Jag borde nog börja använda sådana appar. Finns det några specifika butiker du rekommenderar? Jag brukar handla på lokala stormarknader, men jag har också haft tur på lagerklubbar för bulkartiklar. Lagerklubbar kan vara ett bra alternativ för icke-färskvaror. Köper du ofta i lösvikt? När priserna är rätt, ja. Det är särskilt användbart för saker som ris, pasta och konserver. Det är smart. Att köpa i bulk kan verkligen sänka kostnaden per vara. Har du någonsin ångrat ett storköp? En gång köpte jag för många konserverade bönor. Det slutade med att jag gav bort några eftersom de höll på att gå ut. Det kan hända.
Det är viktigt att balansera bulkköp med hur mycket du faktiskt kommer att använda. Exakt. Jag har lärt mig att vara mer försiktig med mina inköp sedan dess. Det är en bra läxa. Jag ska ha det i åtanke när jag planerar min nästa shoppingresa. Lektion 9. Utforska investeringsalternativ. Hej Anna, jag har funderat på att investera mina besparingar. Har du funderat på fonder? Ja, det har jag. Fonder tillhandahåller professionell förvaltning, vilket gör dem tilltalande för nya investerare. Det är en bra poäng. Jag gillar tanken på att låta experter sköta investeringarna. Det känns mindre riskabelt. Exakt. Dessutom låter fonder dig diversifiera din portfölj utan att behöva mycket pengar i förväg. Diversifiering är nyckeln. Det hjälper till att sprida risken över olika tillgångar. Vilka typer av fonder har du tittat på? Jag har undersökt aktiefonder och obligationsfonder. Aktiefonder investerar i aktier, medan obligationsfonder fokuserar på räntebärande värdepapper. Intressant. Jag tror att jag skulle luta mig mot aktiefonder för potentiell tillväxt, men jag är också nyfiken på obligationsfonder. Det är ett smart tillvägagångssätt. Aktiefonder kan erbjuda högre avkastning, men de kommer också med mer volatilitet. Rätt. Jag vill balansera tillväxt med viss stabilitet. Har du pratat med en finansiell rådgivare om dina alternativ? Det gjorde jag. De hjälpte mig att förstå min risktolerans och rekommenderade fonder som är i linje med mina mål. Det är till hjälp. Jag tror att jag också borde rådfråga en innan jag fattar några beslut. Hittade du några specifika fonder som du gillar? Ja, jag hittade ett par indexfonder som spårar stora marknadsindex. De har vanligtvis lägre avgifter och goda långsiktiga prestationer. Indexfonder låter tilltalande. Lägre avgifter innebär att mer av mina pengar går till investeringstillväxt. Exakt. De är också ett bra sätt att investera på marknaden som helhet utan att välja enskilda aktier. Jag uppskattar enkelheten i det tillvägagångssättet. Har du börjat investera i fonder än? Jag har. Jag öppnade ett konto hos en mäklarfirma som erbjuder ett brett utbud av fonder. Det är jättebra. Var processen okomplicerad? Ja, det var ganska enkelt. Jag fyllde i några formulär online och sedan kunde jag börja investera direkt. Trevlig. Jag gillar idén med onlineplattformar som gör det lättare att hantera investeringar. Lektion 10. Förstå historiens inverkan. Hej Anna, jag läste om andra världskriget och hur dess händelser formade det moderna Europa. Det är fascinerande men ändå tragiskt. Absolut. Effekten av Hitlers agerande på 1930-talet på Tyskland och resten av Europa var djupgående. Jag håller med. Sättet han manipulerade allmänhetens känslor och använde propaganda är en viktig lärdom i historien. Definitivt. Det är en påminnelse om hur viktigt det är att kritiskt utvärdera information och ledarskap. Har du läst om de specifika policyer han implementerade under den tiden? Ja, Nürnberglagarna var särskilt alarmerande. De fråntog judar deras rättigheter och lade grunden för ytterligare förföljelse. Det stämmer.
Det är skrämmande att se hur systematisk diskriminering etablerades. Det får dig att reflektera över mänskliga rättigheter idag. Exakt. Vi måste lära av det förflutna för att förhindra att sådana här grymheter händer igen. Har du stött på några personliga berättelser från den eran? Ja, jag läste om överlevande som delade med sig av sina erfarenheter i koncentrationsläger. Deras motståndskraft är både hjärtskärande och inspirerande. De historierna är kraftfulla. De påminner oss om de mänskliga kostnaderna för krig och hat. Det är viktigt att hålla dessa minnen vid liv. Absolut. Dokumentärer och böcker om personliga upplevelser kan levandegöra historien på ett sätt som statistik inte kan. Jag kunde inte hålla med mer. De ger ett mänskligt perspektiv som hjälper oss att förstå historiens känslomässiga tyngd. Vad tycker du om utbildningens roll i att forma vår förståelse av dessa händelser? Utbildning är livsviktigt. Att lära ut historia korrekt och empatiskt kan främja medvetenhet och medkänsla hos kommande generationer. Det är viktigt för eleverna att lära sig om konsekvenserna av intolerans och diskriminering. Har du sett några nya utbildningsinitiativ? Ja, det finns program som fokuserar på undervisning om förintelsen och andra folkmord för att säkerställa att historien inte glöms bort. Det är uppmuntrande. Det är viktigt att skapa ett säkert utrymme för diskussioner om svåra ämnen. Absolut. Att engagera eleverna i dialog kan hjälpa dem att utveckla kritiskt tänkande och empati. Jag tror att användning av litteratur och filmer om perioden också kan göra historien mer relaterbar för unga elever. Bra idé. Berättelser kan överbrygga klyftan mellan dåtid och nutid, vilket gör historien relevant för dagens frågor. Exakt. Det kan också motivera människor att stå upp mot orättvisor i sina egna samhällen. Ja. Historien lär oss att tystnad kan vara medskyldig. Vi måste tala ut mot hat och diskriminering när vi ser det. Jag kunde inte hålla med mer. Det är vårt ansvar att se till att lärdomarna från det förflutna inte glöms bort. Lektion 11. Reseäventyr. Hej Anna, har du rest nyligen? Jag hörde att du åkte någonstans spännande. Ja. Jag har precis kommit hem från en resa till Italien. Det var helt fantastiskt. Italien låter otroligt. Vilka städer besökte du? Jag började i Rom och åkte sedan till Florens och Venedig. Varje stad hade sin egen unika charm. Va? Rom måste ha varit fascinerande med all sin historia. Såg du Colosseum? Ja, det gjorde jag. Att stå framför Colosseum var som att ta ett steg tillbaka i tiden. Den är enorm och så välbevarad. Det är häftigt. Jag har alltid velat se den. Vad gjorde du mer i Rom? Jag utforskade Vatikanmuseerna och såg Sixtinska kapellet. Konstverket är hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Hade du en chans att prova någon lokal mat när du var där? Absolut. Jag unnade mig äkta pasta och gelato. Smakerna var så rika och fräscha. Det låter läckert. Jag har hört att det italienska köket är bland det bästa i världen. Det är det verkligen.
Varje måltid kändes som en hyllning av smaker. Jag tog till och med en matlagningskurs för att lära mig göra pasta.